Nu är följebilen fullastad med informationsmaterial för elbilsrekordet. Vi ska köra en Citroen C0 genom hela Sverige från Ystad, Haparanda. För att visa att det går att köra elbil genom hela Sverige. Därmed så borde man kunna ha en elbil även för de vardagliga kortare cityresorna. En Citroen C0, ja, den ska man kunna ladda ungefär var 14-15 mil. Men i övrigt köra till en kostnad på 2-3 kronor. Och med en betydligt miljövänligare körning. Den ska ju vara utsläppsfri i alla fall när det gäller avgaser. Sen gäller det att elen är grön, som man så att säga tankar den, laddar den med. Vår följebil är en mikrohybrid diesel, så den ska dra så lite som överhuvudtaget går. Vi har en hel del material med oss naturligtvis, så därför behöver vi en följebil. Men framförallt så ska vi prata med kommunfolk, med kommunstyrelseordförande, med miljöansvariga, med företag och med allmänhet på vår resa. Vi besöker ett 50-tal kommuner där vi ska snacka elbilar. Och det gäller ju nu att kommunerna ligger i framkant. Malmö, Östersund, Stockholm, Göteborg. Många kommuner är redan i startgroparna för att jobba med den här infrastrukturen för att stimulera miljöbilsmarknaden när det gäller elbilar. Nästa år så kommer regeringen med en supermiljöbilspremie, för priset på elbilarna är fortfarande på tok för högt, tycker vi på Gröna Bilister. Men vi vill vara långt framme där, och redan nästa år så kommer vi att se många nya miljöbilar, elbilar på den svenska marknaden. Nissan kommer, Peugeot, Citroën som vi kör. Andra tillverkare kommer också med elbilar. Så följ vår resa på elbilsrekordet.se.